Okay, idog sa goryog iyanong then some kalas coordinate system. Ada. Okay. Tikaroon ka rin. Coordinate system. Okay. Coordinate system are er, on the course are co-linye. Co-linye. So, the cursor with total linya then har aksen header, x, aksen then har header, i aksen okay, Dan pung tendar Dan then color, then urigo then okay. color, urigo. Och när vi skriver en punkt, delateladen De x o e man sayer in te kama man sayer o x o e okay for tanker mando from oriego the fins 0 0 also manbury are that helataden go man, hela man from orego till jika, so alt r positif, ala xr r, -R positif, ala vatar, so mandrado, oke, okay. terman so alt xr negatif, ala Ron origo jag upp. Går jag upp så so här. Då är det också positiv. Alla idar är positiv. Går jag ner. Då so, alla idar är negativ. Progår vi Nej, okej. Okay. iskarita and yung til sa eh na dapat inte and tennis among villa ha villa and antenna detretana inte yarnan erok ke alafal so itang karat yarnan erok so yarnan sayar at iskara ro okay so til example yagar and pon some negative 2 o Det betyder att det här är min X och det här är mitt Y. Jag ska titta först på om det här är ettan och det är tvåan. Negativ ett ser vi, negativ två där. Och här är ett, här är två. Och sen Y e är ju tre, så so ett, två, tre. Så so Ett, två, tre. Det viktigaste att ni ska tänka är att avståndet mellan, mellan strecken ska vara lika stora. Så om jag har ett här, den nästan måste vara två. Om jag har börjat två, den nästan måste vara fyra. Alla fattar? De andra? Okej, okay. det är bara två som svarar. Hmm. Ett, två, tre, fyra, fem. Oke doa Do So Om jag ska tenka po Two o tre Jag ska first O sen gor jag til tre Jag ska bara dit uh, en anan Denna So jag tenka po Two dar Sen gor jag til tre O sen yor jag en Rektangel Eller en padrat So den punkten dom Mets Ada den som bor Punkt adiam ringer eh pues es que está en ene so na admandam de tinta permanente llegar per clorar adman categorente yagetre per clorar okay alafatar

Okej, okay, så till exempel jag har jag har, uh, fyra och negativ, negativ två, säger jag denna gången. Så här jag, tänker jag på fyra då. Här är tre, här är fyra, det är min X. Och sen negativ ett och sen negativ två. Jag gör en rektangel där de möts

Oke. Okay. Odo oso saya yog herne. Om yog her do. Bae de fer punt. Nah, dia tiga atau dua, alafataran. Inte två och tre. Vi börjar med X hela tiden, inte med Y. Kom ihåg att X kommer för Y-alfabetet. Alla fattar? Yes. Okej, okay. då är jag klar med den. Vi ska titta på funktioner. För, för, uh, så funktioner. Till exempel ni ska hyra en cykel, ni är på semester så ni ska hyra en cykel. I Elgamed säger de att nej, ni måste ha 50 euro. Och sen ni får betala 10 euro varje timme. är Min berättelse. Min berättelse? Okay. Ni ska betala deposition 50 euro och sen ni ska betala 10 euro varje timme. Det är ganska dyrt faktiskt. Okay. Så Det är det som ni ska göra och den här heter funktion. Alla fattar? Okay. Eller man kan skriva kodar också. Om jag skulle skriva kostnaden till en apelsin, som kostar 20 kronor per kilo. Det är också en kostnad. Det är också en funktion. Alla fattar. Precis. Och en funktion kan man göra med tabell. So, till example then har do yagar x, o agar n i har, so serdar, so, x heter u beruende, o ko i o i be heter beruende. So, x kan yo bestela kwel, till example, yagkan bestela, yagkan kan hira, kan eh, två timmar till exempel. Så jag ska betala bara för två timmar, så jag kan betala, jag kan bestämma x själv. Men y kan jag inte bestämma. Det beror på hur mycket timmar jag ska använda. Så man kan använda en tabell och sen ser man hur utvecklingen av eh, funktionen då. Så till exempel om jag skulle inte hyra någonting hur mycket ska jag betala då? 50 kronor, jag får betala ändå. Om jag har ändrat mig, till exempel, jag gick till, till dem att ja, jag vill hyra och sen ändrade jag mig, nej, jag vill inte hyra. Jag har ont i foten. Då får du inte tillbaka de 50 kronor Precis. Ja.

Precis, om jag skulle hyra den i 5 timmar istället då, hur mycket skulle jag betala? 100 kronor därför att 50, därav 10 multiplicerat med 5, är 100 kronor. Okay. om jag skulle hyra den i 6, timmar. I 8 timmar, hur mycket ska jag betala då? 130 kronor därför 50 är därmed 10 multiplicerat med 8 är ju 80 plus 50 130 kronor. Och sen om man har tabell då kan man göra en graf heter det. Om man har en tabell så kan man göra en graf hela tiden. Okej, okay. om jag tänker att jag ska hyra en timme, två, ett, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, där räcker det räcker med åtta. Ser vi? Och så gör jag att jag ska betala tio där, tjugo där, 30, 40, 50, 60. Ni fatar tanken, lah. So, om jag skulle inte hyra någonting, so betalar jag 50 kronor. Mm. Om jag skulle hyra po entime so betalar jag 60 kronor. 5 timmar så betalar jag 100 kronor Så om man ser om man fortsätter här, 2 timmar, så ser jag även 2 timmar. 2 timmar är ju 80 kronor 3 timmar är ju 60-80, 3 timmar 3 timmar, 80 kronor. 2 timmar är... Nej, 70 kronor, okej. Okay. Fyra timmar är 90 kronor och sen 5 timmar är 100. Så ser ni att jag har en graf nu. Som man kan bestämma hur, många, eh, hur mycket kostar per timme. Inklusive falskusen. Ah, yeah. mm. ja, det är exakt samma, det ska bara fortsätta. Vi ska bara ha nio här. Är åtta. Ja, där är det ju. Ja. Jag ska fortsätta, om jag ska fortsätta där. Och sen där är åtta. Eller sju fortfarande, där är åtta. dar eota. So, ya, yeah. manus kabar percetak? Oh, header graf. Oke, okay. progor. Dom Andrador.